Nu är vi framme här i Nice. Vi väntar på taxi. Alltså jag ser ju helt död ut för att vi åkte hemifrån 3 på natten och jag har inte sovit. Ni kan ju själva tänka er. Nu är vi inne i hotellrummet och så har vi 2 sängar här. Och vi trodde typ att det skulle vara katastrof. Men det var ändå helt okej. Här har vi någon typ sorts förvaring. Här har vi någon typ så här kaffe och mikro och kyl och sånt. Sen så kommer vi hit och här har vi en tv. En stor säng. Och så kommer vi till badrummet som jag inte har sett än. Det var ändå helt okej. Min spraytan blev jättefin som ni ser också. I alla fall, uppdatering. Vi landade här typ klockan 10 tror jag det var. Så vi kom direkt till hotellet. Det tog oss ungefär en halvtimme att komma hit till hotellet. Alltså från Nice till Cannes. Men sen så kom vi till hotellet och så hon bara... Och så sa hon att vi inte kunde checka in utan att vi behövde vänta till klockan 3. Och vi är jättetrötta för vi sov ingenting. Så vi försökte gå runt. Vi gick och åt lite. Vi shoppade lite. Eller inte shoppade men gick runt i de här lokala butikerna. Och försökte hitta lite söta klänningar. Och sen till slut så orkade vi verkligen inte mer. Så vi kom hit för klockan 2. Och så sa vi liksom kan vi snälla... Alltså kan, är rummet ledigt kan vi liksom gå upp. För vi är verkligen jättetrötta. Och jag tror vi kommer ta en nap nu faktiskt. För att vi är så trötta. Men jag kände att jag bara behövde uppdatera er lite. För jag filmade typ inget när jag kom hit. Men ja, jag ville visa er hotellrummet också. Okej, jag vet inte vart jag ska ställa er. Men här var kanske bra. Nu har vi tagit vår lilla nap. Eller lilla. Ljuset här inne är inte det bästa. Så att... Ja, skitsamma. Jag får se ut som jag ser ut. Jag tänkte i alla fall sminka mig lite. För att jag vill vara lite finare än så här. Och jag köpte ju den här. Som jag visade er. Ignorerade förresten mina händer. Hon gav mig en servett som jag skulle torka. Och jag torkade inte tillräckligt noga tror jag. Och jag älskar den här. Alltså det känns inte ens som solskydd. Det känns bara som en väldigt återfuktande kräm. Och det är därför jag typ har haft svårt med att använda solskydd varje dag. För jag gillar inte hur det blir. Det blir så vitt. Och sen så blir det så här. Ja, ni fattar. Men den här var verkligen... Inte alls så. Så den rekommenderar jag. Sen så vet jag inte om jag ska ha foundation eller inte. Eller om jag bara ska köra. Jag tror inte jag kommer köra foundation. Jag tror jag kommer blanda mina 2 concealers. Både Tarte. Och Hourglass. Men de blir så ljusa när jag bara har. När jag bara har concealer blir färgerna så ljusa. Nej, den här funkar men den andra blir jätteljus. För att jag väljer ju en concealer som matchar liksom när jag har allt på. Så man borde typ köpa en concealer som man bara har... Ja, ni fattar. Så nu har jag fått väldigt mycket finnar nu. Så jag försöker täcka dem också. Jag försökte att inte hämta med mig så mycket smink. Jag kan köra över med den här pyttelite kanske. Bara här, ni ser det nu. Det blir så ljus nu när jag spritar. Kanske ska lägga lite här på näsan också. Nu är det lite så typ. Jag har alltid foundation så det kommer typ... Jag vet inte om det här kommer bli fint. Lite ögonskugga ska vi ha också. Vi tar den här från Hiccup. Nu tar vi någon. Jag kan även länka allting där nere i bion. Eller i beskrivningen. Så kommer jag bara lägga någon glitter. Med fingrarna. Det är förresten varför jag lägger concealer efter. För att man får alltid ögonskugga ner under ögonen. Sen så tycker jag att vi provar den här. Berylen 6 mascara. Ja, den är ju liksom som den vanliga. Frågan om jag ska eyeliner eller inte. Jag kommer gå in med den här Milk också. Blaze. Jag värmer alltid upp den på handen. Klockan är 7:45. Det fick bli en svart klänning för det började bli lite... Det började röra sig mot kvällen så då tänkte jag att jag skulle ha något sånt. Jag köpte förresten en jättefin klänning här i en av deras lokala butiker.
tror jag ska bli det sen. Att jag ska gå och träffa en tjejkompis nu. Vi får se vad vi hittar på. Vi tänkte bara sätta oss någonstans. Kanske ta en drink eller så. Kolla, det här alla kändisar står. Det var mindre folk här. Ja, kolla sniggingen. Wow. Nu har vi tagit några drinkar här i hotellet. Kolla vad fint och fancy. Okej, ska vi prova våra drinkar? Alltså, vi bad nyss en tjej som jobbar att ta bild på oss. Men vi blev verkligen inte fina alls. Nu när vi kollar, alltså nu ser man ju bra. Nu var vi fina. Men på bilden, vi, alltså du måste visa bilden. Visa dem bilden. Vi var, alltså det var, vi såg ut som två potatisar. Nej, eller jag hon, gjorde det. Alltså hon zoomade liksom in. Ja. Alltså varför nej, men gjorde hon det? Okej, ska vi smaka då? Vi lägger den här. Nu kommer man bara se våra ben, men. Okej, jag kanske ska hålla istället. Ja, för att inte spilla. Okej. Och herregud, min var jättestark. Jag tappade den själv. Eller den kanske inte det var det. Det är helt likadan ut på mig. Visst? Gud, det låter jätteläskigt. Kolla, så jag har hittat en riktig Anna-butik. Hon har så massa kattgrejer. Ja, the brush. It's very nice. Den här, den är jättefin. Kolla, hon har så här små ängelböcker. Jättefin. Och sen hade hon så här kort här. Där är ju så jag. Alltså det här är varför jag älskar Italien och Frankrike. För man hittar bara sånt här. Här. Kolla vad söt. Hela den här butiken är jättesöt. Kolla bara. Hörrni, vi är tillbaka i hotellrummet. Vi har haft en hel dag i Nice. Det blev lite shopping. Jag funderar på om jag ska göra en hel haul sen. Eller om jag ska visa er nu, jag vet inte. Men ja, skitsamma, jag visar bara. Jag ska i alla fall visa er vad vi köpte. I en liten så här lokal butik. För jag och mamma, vi älskar ju att hitta deras liksom så här lokala butiker där de har liksom kläder som ingen annan, eller inte kläder, vi köper typ aldrig kläder. Men smycken och sånt brukar vi leta efter, speciellt i typ så här Italien, i Frankrike. Så vill vi försöka alltid hitta de här unika smyckena som ingen annan har. Så vi kom in i en butik, ja jag filmade, just det, jag vloggade ju den. Den med katten och allting, så vi köpte lite grejer faktiskt. Jag ska visa. Mamma köpte den här broschen. Det är lite så här Sadu och Voltaire vibe. För det är så här ängelvingar. Så jättefin bråst. Ängelvingar liksom. Det ser jättemycket ut som, ja, som jag sa, Sadu och Voltaire. Och sen så köpte jag den här ringen. Den här fjärilsringen. Och jag har ju aldrig på mig silver. Men jag tyckte verkligen att den var så fin. Och mamma bara, men köp den för det blir liksom ett minne från den butiken. Och när vi var liksom i Nice. Så jag brukar inte ha på mig silver, men det kan vara fint ibland. Och jag älskar den för den sticker ju verkligen ut. Alltså den är verkligen så här, hej jag är här. Och sånt gillar vi. De hade ett matchande armband också. Men det såg typ inte lika, det såg inte lika bra ut. Och den var verkligen superfin. Jag älskar, jag gillar ju mer guld än silver. Men jag tackar ju inte nej till diamanter. Så vi kan låtsas som att det är diamant. Jag är ju en mer guldtjej, men det är inget fel på diamanter heller liksom. Ja, jag vet inte, jag gillar så här unika grejer bara. Och så visa vad som köptes på Zara. Så först var det den här kjolen som jag tänkte ha här. Och den ser då ut så. Verkligen så här franska Rivieran vibe. Med det här materialet och de här färgerna och de här paljetterna och glittret och så. Så den är jättefin att ha här. Jättefin, den köpte jag. Sen såg jag den här t-shirten och den tyckte jag verkligen var jättefin. Med så här volangärmar och verkligen så här stora volangärmar.
Så. Jag har ju en liknande t-shirt som jag köpte som har ärmar, men de sticker liksom inte ut så här. De här verkligen sticker ut. Jag tyckte det var jättefint. Och sen köpte jag faktiskt, det här är inte likt nu att köpa en massa t-shirts. Jag gillar inte att använda så här basic plagg, men när de här basic plaggen är lite så här Anna vibe, när de har liksom typ som de här har pärlor och så, då är det inte längre en vanlig basic t-shirt. Förstår ni vad jag menar? Alltså när de lägger till de här detaljerna, då blir det verkligen Anna stil. Då blir det inte längre den här vanliga basic stilen. Så det här kan jag acceptera liksom. Jättefint. Med pärlor, det kan jag inte säga nej till. Så. Då är det basic men ändå inte basic. Så det var det. Men det är ju ganska dyrt här. Så vi försöker ju att undvika att köpa mycket grejer. Men det går ju inte alltid liksom. Men jag skulle bara visa er vad vi har köpt. Vi tänkte dra till Monaco idag, men det blir nog lite sent. För det tar ju en timme från, alltså det tar en timme dit och sen en timme tillbaka. Så vi blir nog kvar i Cannes. Vi har ändå inte hunnit utforska tillräckligt. Så vi kommer nog vara kvar här idag. Och sen så kanske vi drar till Monaco imorgon. Så. Jag tvingar min stackars bror att ta alla bilder på mig. Så om jag har lagt ut någonting på Instagram, då vet ni vem det är som har tagit. Nu ska vi äta gelato, tänkte vi. Så vi ska in här. Hörrni, var sjukt, jag har blivit en olycka här. Jag vet inte om ni ser, men den här bil, eller bussen, har liksom åkt in. Jag ska försöka visa er. Alltså glaset är krossat och allting. Jag vet inte om ni ser glaset där. Nu kommer mamma aldrig våga gå dit. Det är där borta. Alla lyxiga butiker här och så. Men nu kommer hon aldrig våga gå dit. Rapporterat från Cannes. 31. Nej, jo. 30. Rapporterat från 30 juli. Rapporterat. Fan vad sjukt. Det är typ någon festival så folk är så här klädda. Jätteroligt. Jag vet inte, jag ska se. Jag ska visa er om jag ser. Med såhär glitter och allt möjligt. Kolla, de har såhär festival. Nu har vi suttit oss här vid en restaurang. Här vid stranden. Det ser jättefint ut. Alltså kolla himlen. Alltså hela vägen. Himlen har varit rosa. Det är så fint. Det är faktiskt jättefint och det är jättemysigt. Och nu är det lite svalare med tanke på att det är kväll. Men det är fortfarande jättevarmt. Men det är mycket skönare att gå ut nu. Än, ja. Jag ska visa er också bilderna jag har tagit. Jag la precis upp en bild på Instagram. Så om ni inte följer mig på Instagram, så borde ni verkligen gå in och göra det. Så jag la upp den här bilden. Som jag tog igår. Och sen så har jag även tagit några bilder idag med den här klänningen som jag ska lägga ut. Så ni måste gå in och följa mig på Instagram. Och det var en jättegullig tjej idag. Vi gick såhär. Och så bad jag min... Och så bad jag min bror ta bild på mig. Och så ser hon att... Eller hon typ tyckte att jag var... Jag tror hon tyckte jag var jättefin eller någonting. För hon tog bild på mig. Alltså med hennes telefon. Hon trodde typ inte att jag såg. Och hon typ så här visade sin kille. Hon bara kolla, kolla. Sen jag kollade mot henne. Jag skrattade så här. Sen hon bara do you want me to take? Så här. Eller hon pratade franska först. Sen jag bara alltså, sa att jag pratade engelska. Och sen så frågade hon ifall hon skulle ta. Så jag var okej, varför inte typ så här. Så hon tog bara typ fyra bilder för jag skämdes till slut och jag sa att jag bara det är okej. Men de bilderna blev verkligen jättebra. Alltså jag råkade typ blunda på dem. Men ljuset var så bra så jag var så här skitsamma, jag kommer lägga ut dem ändå. Hon var jättesnäll. Så jag gav faktiskt hennes min Instagram så vi började följa varandra. Hon var faktiskt jättefin och jättesöt. Hon bara tog bild på mig liksom. Jag vet inte varför hon gjorde det, men det var lite kul. Nej, jag måste bara säga. Deras lemonad är jättegod. Den är inte för söt, den är inte... Alltså den är verkligen... Kommer ni hit, ni kommer bli beroende av deras lemonad. Det var såhär burrata med pasta. Massa grönsaker. Jättegott. Hej hörni, det här är dagen efter. Vi är tillbaka i Nice. Vi är här i tågstationen. Alltså till och med deras tågstation är fin. Man bara snälla. Mamma har bokat någon sån här guide-grej idag. Där vi ska få en biltur. Okej hörni, outfit of the day. Jag tänkte bara visa er vad jag har på mig. Och jag köpte faktiskt den här klänningen här i Cannes. I en sån här marknad. Och jag tänkte, jag ville verkligen liksom ha deras, jag vet, aesthetic, deras liksom vibe. Och det här är verkligen så här. French Riviera dress.
Och som ni ser, de har så här pärldetaljer här och allting. Och ni vet ju att jag dör för sånt här. Materialet är jätteskönt för det är så varmt här just nu. Så den är verkligen, den passar vädret. Som ni ser, jag är ju obsessed med pärlor. Pärlsmycken överallt. Pärlhårband, pärltofflor, allting. Och den är verkligen fin, som ni ser. Och det är verkligen sjukt varmt här. Så man behöver liksom klänningar som är väldigt så här flowy. Och den har hål och sånt där så luft kommer igenom. Ja. Ni fattar viben, ni fattar det aesthetic liksom. Kolla, de har så här jättegulliga antikgrejer. Jättegulligt. Och alla de här tekopparna. Gud, jag hade typ själv velat köpa en sån här och ha en sån hemma. Gud, vad fint. Kolla vad gulligt. Alltså jag dör för sånt här. Och den här svanen var jättefin. Wow. Kolla, de har jättefina smycken också. Gud, vad fint. Det här är verkligen Anna smycken. Typ det här gröna pärl. Det här är någonting jag skulle kunna ha på mig. Gud, vad fint det var. Alltså i framtiden, nu har jag dock ett eget hem. Men i framtiden, jag ska åka till Frankrike och Italien. Alltså bara för att köpa till mitt hem. Det är så fint. Och här har de jättefina broscher. Och jättefina smycken. Kolla, de har en liten brosch med min favoritparfym. Kolla, där är den. Den är så fin. Hörrni, den här broschen var jättefin. Med rosett och pärlor. Och sen kolla den här gulliga med tre katter. Alltså hur gulligt. Nu ska mamma få köra bil här. Hon är lite nervös för att det är lite svårt att köra här. Men hon ska köra. Det går faktiskt jättebra för mamma. Hon är jätteduktig. Och så får man en sån här som man ska prata med honom med. Okej, han har plockat upp några andra från hotellet här. Och vi är liksom de enda som har valt att man ska köra själv. Så mamma blev lite så här, aha, jag visste inte det. So now we are in a Messina place. Nu är vi framme här vid det gamla stan kan man säga. Och det har gått bra för mamma. Hotel, on your right. You will have a 5-star hotel on your right, which is called La Reserve. Hallå, vad läskigt. Vi ska in här mellan bergen. Det här är liksom vattnet. Alltså ni fattar inte hur lyxig man känner sig. So from here you can see El Village up there, 400 meters high with the arch bridge. Så nu är vi framme i Monaco. Eller där borta faktiskt, rättare sagt, är Monaco. So now we arrive at the border. And now we are in Monaco. Okej, nu är vi i den här Formula 1. Racing liksom, så vi kommer liksom köra. För när de inte har själva tävlingen, då är det som vanligt här. Men när de har tävlingen, då stänger de ner allt. Jag känner mig verkligen jättelyxig. Nu är vi på min restaurang som jag vill ha gått till jättelänge. Pärlrestaurangen. Så vi ska beställa lite musslor och lite seafood, pasta och risotto och allt sånt. Alla kollar på mig nu, men kolla, den heter La Pelle.